Hej på allihopa, det är The Hero YouTube här igen. Och idag blir det en kanske lite annorlunda eller konstig video. Klockan 7:30 på kvällen. Och jag tänkte bara säga till era människor att jag kommer fortsätta med YouTube-kanal. För att det finns mer människor på den här videon har jag sett som kommenterar att de vill att jag ska fortsätta med min YouTube. De säger nej, lägg inte ner. Eller de säger att jag ska fortsätta med min YouTube. Det är bara en som säger okej, vi vet redan. Han är väldigt otrevlig. Men det är bara en, så flera har varit väldigt snälla på kommentarerna med mig. Så att jag tänkte att jag kan fortsätta med min YouTube-kanal om ni är glada för det. Så ja, då ses vi alldeles strax. Jag kommer göra en till video nu. Två kanske videos till, jag vet inte. Ja, men tack. Hej då. Vi ses.